På gravstenen liksom i kyrkböckerna heter han Per Bernard Nilsson, men i dagligt tal sa man för det mesta Domänen. Han föddes i Lindås 1874. 1909 valdes han av valmannaförbundet i Västbo till riksdagskandidat för Högerpartiet. Han var dock inte själv närvarande vid mötet och fick först senare veta att han blivit vald. Året efter blev han invald i riksdagens andra kammare där han utsågs att medverka i jordbruks-, stats och bevillningsutskotten. Under de 24 åren han var riksdagsman vistades han stora delar av tiden i Stockholm eller var på resande fot. När han lämnat riksdagen blev han 1922 domäninspektör för Jönköpings län och det är därifrån han fick sitt smeknamn Domänen. Han blev senare också domänintendent för Kronobergs, Kalmar och Gotlands län som domänintendent övervakade han vården av statens boställen och andra fastigheter, alltså domäner inom sina distrikt. 1933 valdes han åter in i riksdagen och året efter till första kammaren varifrån han avgick 1945. Per Bernhard Nilsson var verksam nästan ända fram till sin död och sysslade på sin ålders höst bland annat med biodling. Han hedrades med flera utmärkelser och den insatte kan på gravstenen se att han bland annat var riddare av Vasaorden. Det markeras av stjärnan och strålarna överst på stenen.